Att älska musik, att musiken förstå, det måste en jury vara bandare på. Ordföranden särskilt, han måste vara bra. Och baddarnas baddare till ordförande vi har. Jag syftar på vår skolas rektor, jag menar lektor, hektor, sektor. Han sitter på sin kloka skett som vår bästa musikexpert. Han skiljer bäst på moll och dur i Eurovisionens schlagerjury. För han har lärt sig allt han vet på ett fint universitet. Född i Karlskrona 95, hederligt men fattigt hem. Kom han till Bormans institut och som Primus till slut gick han ut, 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 ut. Vid 42 så blev han lektor, vid 49 skolans rektor. Han jobbar även kommunalt, ja han borde ha mer betalt.